som har gjort dem? Ja, Är det eller? Ja. Har du någon skiss? Nej, det sitter i huvudet som vanligt. Jag berättar. Inte. Jag har målat väldigt mycket på glasskivor från början. Och då fick man väldigt spännande djupeffekter, tredimensionella effekter på det där. Men sen 5 år tillbaka så har jag jag har parallellt jobbat med glas också. Alltså jag gör olika skulpturer i glas. Grundtanken är att vi ska blåsa dem som vanligt, alltså som en form som är typ sådär, någonting sådär bred. Halvan där, det är bra. Ja, just det. Okej, Man fuktar den där, kyler ner den så att den inte tar för mycket stryk, så annars så bränner den. God vän med en av våra största inom den här branschen, som heter Erik Höglund. Gjorde rätt revolutionerande saker. Han ville ha väldigt mycket bubblor i glaset till exempel. Och det var ju tidigare var ju det liksom sekundaglas när man hade bubblor. Men han satte ju det där i system att det skulle vara bubblor. Han kastade till och med potatisskal i degen, alltså i glasmassan där, för att det skulle bubbla som sjutton. Och han var jättestor. Jag träffade hans glasblåsare då och då på olika kalas och sådär. Så ska du inte komma ner och pröva någon gång? Du håller ju också på med konst och sådär. Ja, jag tänkte jag vill inte klampa in på Eriks område, men sen kunde jag inte hålla mig, så till slut gjorde jag det för det är mer än 30 år sedan nu. Och sen var jag fast. Alltså, det är otroligt kul att hålla på med. Det är ett fantastiskt material tycker jag. Man har utställningar, så glas går alltid hem hos alla människor nästan. Tavlor kan de tycka liksom, den där stilen gillar inte jag och så vidare. Men glas funkar alltid. Alla gillar glas. Det är något speciellt med det. Då har jag tänkt att göra ett värmeljus, alltså en cylinder till ett värmeljus där egentligen det ska vara öppningar i glaset. Och det kan vi göra nu. När vi blåser ut dem så där lite grann som man visar, att då kan man slipa och då blir det hål. Så att det här är första steget. Sen kommer vi skära av dem i botten, skära av dem i toppen så att det blir en cylinder. Och sen sätter man den på antingen ett glasfat eller ett litet fat i mässing där själva värmeljuset ska vara. Värm på dem några stycken till så att det blir, inte bara den blir ensam. Det ser ut som en snopp annat. Det går inte. Ja. Ja, det är 30 år nu med konstglaset, och sen så började jag måla när jag gick i scenskolan en gång i tid. Det måste vara mitten på 60-talet så började jag måla. Och det var kollegor som köpte olika målningar och sånt där. Sen tänkte jag att det här kommer inte jag kunna leva på och bara måla. Så det är lika bra att jag tar min svåra. Att konstnär är ju jättetufft. Men där kan vi faktiskt slipa till dem. Det tror jag blir bra. Så blir det lite bara hål där. Vi slipar dem där sen. Jag ligger som man berättar, så ligger jag på morgnar, på kvällar så ligger jag bara och så går huvudet runt och funderar på vad jag ska göra. Jag ska göra de färgerna, ska blanda de färgerna, så ska jag lägga så.
Och sen har jag allting i huvudet liksom klart när jag kommer till glashyttan och säger att nu ska vi göra så här. Och sen i själva processen då, glas är ju ett levande material som man håller på att jobba med så ändras det ju lite grann. Man kan inte säga att det ska bli exakt så här, för det blir det aldrig. Utan det intressanta är ju om man tänker ut ungefär 95% och sen har man 5% som händer av sig själv så att säga. Ibland till det bättre, ibland till det sämre. Har du varit inne tillräckligt eller? Jag var hela vägen. Ja, vi kör så där. Det här är jättebra. Det är jättefint när det kommer in ljus där. Ja, nej men fan, måste jag en till. Det blev jättefint. Det är sånt där som man ligger och funderar på hur pass bra blir det om man ska göra på det här. Och så är man ju tvungen att testa. Så säger man, nej, stopp, det här blir ju skitbra. Varsågod. Varsågod. Va? Varsågod. Yes. Ja tack, men jag tror jag sätter mig fram vid disken istället. Har fröken Berg tid med mig nu? Ett ögonblick. Min mamma Birgit Rosengren träffade han Elof, pappa, i en film, tror jag hette, Åhens advokat eller något där, tror jag hette. Och hon var förlovad faktiskt då. Och Elof var gift. De blev jättekära i varandra. Och sen så sa han, nej men det går inte, jag är gift, du är förlovad, du kan inte hålla på så här. Nej. Så gick Birgit hem och grät i 14 dagar. Sen ringde de från filmbolaget och sa att det har blivit fel på, vi måste ta om en scen. Det hade blivit tekniskt fel. Jaha, vem är med då? Ja, det är Elof bland annat, Elof och aj, tänkte jag, det var knepigt. Så när hon kom till inspelningsstudion så tänkte jag, om jag går ner bakvägen under i rekvisitaförrådet där så slipper jag träffa honom ute utan bara komma in när scenen ska tas. Och han tänkte precis samma sak, så de träffades nere i den här förrådet. Och sen var det kört. Väldigt gott kaffe ni har här. Tycker ni att vi har gott kaffe? Ja. På heder och samvete? Ni stirrar på mig som en domherre i rådhusrätten. Ja, försök inte slingra er nu inte. Ja, det är inget fel på kaffet. Men varför har ni så mycket vatten i pannan? Ja, nu kommer ni sanningen lite närmare. Herrs kaffe är serverat. Ja, det där sa jag bara för att få igång ett samtal. Jag tänker jag gissar det. Ni är inte den första som har gått kaffevägen. Ja, så nu brukar börja med det. Vad säger de sen då? Alla möjliga dumheter. Men det slutar nästan alltid med att de frågar om jag är förlovad, om jag tycker om att dansa, om jag tycker om att gå på bio och sånt där kvickt. Vad brukar ni svara då? Att jag inte är förlovad och inte funderar på det. Att jag tycker om att gå på bio med min mamma. Att jag inte dansar med främmande herrar och att jag absolut inte behöver något manligt sällskap när jag går hem från mitt arbete om kvällarna. Ja, då är det bara en liten sak jag inte vet. Vad gör ni på söndag? Här har jag min lilla ateljé numera. Den här tycker jag är... det här är då 2 hjärtan som flyger runt i universum. Den väger väl nästan 35 kilo tror jag. Den är väldigt djup. Men jag vill få alla stjärnor och sånt där. Så har jag belysning underifrån så att man ser alla små stjärnor. Och så flyger de här 2 hjärtarna runt där i universum. Och då kan jag passa på att visa dig en gullig bild från mina föräldrar faktiskt. Så man får ju väldigt tacksam att de träffar varandra, annars hade jag inte stått här idag. Ingen får lämna lokalen förrän jag har fått tag i min blodsten. Hör du vad jag säger? Jag har inte tid. Ja, då får du väl ta det tid då.
Vi tillhör ju frivilliga hemfärdshjälpen. Tyst nu och jobba på! Jobba på! Bägge mina föräldrar var skådespelare. Mycket filmskådespelare. Min pappa tror jag spelade mellan 90 och 100 filmer, långfilmer. Jag har sett gamla kontrakt där. Så man spelade in liksom, jag var med kanske 4 långfilmer per år under en period. Det var framförallt 40-talet. Och min mamma, hon gick på Dramatens elevskola och utbildade sig. Och fick polio när hon var 32 år. Då var jag 2 år tror jag. Och sen var ju hennes karriär mer eller mindre slut. Men hon var jätteduktig. Ja, det var samma roll i Karlsson. Nu har jag fått beställning på 3 stycken priser. De ska delas ut nu den 10 maj. Och för att hålla nere priset på de där så att de inte blir så förbaskat dyra så gör man en gjutning på dem. Men det går ju snabbare att gjuta än att göra allting för hand. Och då har jag gjort 3 stycken sandformar i gjutsand. Och då häller vi 1150-gradigt glas i de där formerna. Och sen värmer vi på och sen släpper vi in den. Och sen kommer de säkert vara klara till, de är inte så tjocka de där så de är nog klara till imorgon. Och sen ska de slipas och sen ska vi lägga en dekal på. Och sen värmer vi upp till 500 grader igen. Och sen är de klara. Så. Ja, då kör vi. Jag ska ha en större skopa i alla fall. Jag kan vara lite röd liten. Där kan du klippa. Det är grönt. Det här blir bra det där. Okej. Klipper vi nu, tror jag. Så bränner vi rätt ordentligt så att den åker ner här. Så att det flyter ner hela vägen ner. Det är jättebra. Det behöver inte ens värma. Alltså det är första gången jag varit med om det. Ja, precis. Perfekt. Det är mycket smartare. Det blir varmare överallt. Jag ligger ju liksom och tänker innan jag somnar, när jag vaknar så ligger jag och tänker på vad ska jag göra idag, hur ska jag utveckla det rent tekniskt också. Eller hitta på saker och ting. Svårigheten är ju liksom, mycket är redan gjort så att säga. Så kan man ju visserligen göra liknande saker på sitt eget sätt. Men det är en oerhört kreativ process hela tiden. Vilket för mig är oerhört spännande. Så då får vi den i mitten. Ja, man får det väl. Ja, men vi sätter den mitt i den här gången. Det blir bra. Det ska bli, det är också en beställning från Danderyds kommun. De delar nämligen ut pris till bästa skola. Och då satt jag och funderade på vad ska utmärka en skola? Och lärare, och som är bästa skola, jo det är liksom att man tänker med hjärtat när man umgås med de elever man har, tycker jag. Och det har ju visat sig att de skolorna som går allra bäst, det är liksom där eleverna blir sedda, blir lyssnade på, blir bekräftade. Då funkar skolan bra. Och därför tycker jag ett huvud med ett hjärta i representerar att tänk med hjärtat när du jobbar med unga människor. Det är hela vägen nu. Ända längst ner botten. Så
hela vägen ner där. Och så upp en liten bit. Lite högre. Där, okej. Det är som med ett smycke, som en karamell på något sätt. Det är så otroligt läckert. Och sen ibland när man då kan man inte spara i den här färgen, men den är så fantastisk. Och sen när kylen ner, då vet man att det blir något helt annat. Det får man ju liksom leva med. Men det är synd att man inte kan behålla det som det är när det är den här 1000-gradiga värmen, för det är så vackert så det är inte klokt. Men det är små detaljer. Ska ligga så eller så. Som nu drog vi ner hjärtat lite grann. Då kommer vi förmodligen att få några små bubblor som kommer nerifrån också. Vilket gör att det blir den där känslan, när det liksom blir fingertoppskänslan. Då blir det när man tittar på oj, det här är subtilt. Ja. Livet går så fort, så att jag tycker man ska följa sin dröm. Jag vet ju, det är en väldigt tuff bransch. Sen är det där med ekonomi, man ska liksom försörja sig också. Det är alltid knepigt. Många har ju liksom kanske undervisar i deltid, och så har de deltid jobbar som konstnärer, så att säga. Det kan man, men man ska leva sin dröm, det tycker jag absolut man ska göra. Elof, min pappa, var nog rätt gammaldags liksom, i sitt förhållningssätt överhuvudtaget, tycker jag. Birgit däremot, hon var ju otroligt mycket mer lättpratad. Men Elof och jag, vi hade det svårt från det att jag var 15 tills han gick bort när jag var 22. Så det var ingen bra relation, det var inte. Vem är det? Det är jag. Det är den där unga mannen som du träffade idag. Ja, så är det ni. Ja, jag vet inte om jag vill träffa er. Ni är ju anställd hos den där advokat Nyberg, och det är ju ingen vidare rekommendation. Ni är naturligtvis en ryslig människa. Nej, jag är inte advokat. Jag är bara vaktmästare och lite av varje. Varför vill ni träffa mig? Ja, det var också en fråga. Varför man vill träffa en söt flicka. Och jag tror när det gäller honom själv så var han en sån där naturskådespelare. Han var jag tror inte han kunde speciellt mycket. Sen när man hamnade på Stadsteatern för min personliga del då analyserar man ju allting intellektuellt i månader innan man hade premiär. Men jag tror han gjorde aldrig det. Han körde på sin stil och så det funkade år ut år. Så vi hade, när det gäller teatern och hela den där biten så hade vi ingen bra kontakt. Han var döende 1965 och då spelade jag i en pjäs. Och då kom han och tittade på föreställningen utanför Norrköping, tror jag, i Finspång. Och då är man ju liksom, pappa liksom, det är viktigt vad han tycker liksom. Men han kunde aldrig säga något positivt liksom. Det var ja. Så det var ju väldigt uppmuntrande. Men han var som han var. Andra ring hoppade jag av skolan för att jag tyckte det var så otroligt tråkigt. Då sa min pappa att du nu är du 19 år, då får du försörja dig. Jaha. Ja, jag ska se Macanona. Vi ska ut på turné. Vi ska se Macanona någon liten roll åt det där. Ja. och så ordnade en liten roll upp med. Och vi hade ingen aning. Vi hade inte jobbat som skådespelare. Jag hade ingen aning om man skulle hantera den där situationen. Så jag frågade honom, pappa, kan inte hjälpa mig här? Alltså, jag vet inte hur jag ska göra det. Nej, det får du prata med regissören om. Det där. Så vi hade liksom noll kommunikation när det gällde den biten. Varför ändrade det? Vågar inte anmäla Jonas? Han måste ju sättas dit, det var ju våldtäkt. Jag höll på som skådespelare i 27 år, 27-28 år. Jag var på Stadsteatern, Riksteatern, Dramaten, Sveriges Television. Det var på den tiden jag var med i en serie som heter Varuhuset. Och det var en fantastisk PR att vara så igenkänd som jag var på den tiden. Du verkar glad.
Ja, jo, jag mår bra just nu. Det är klart det är lite obehagligt med det där. Alltså det... Ja, vi snackar om något annat, va? Känner du likadant? Ja, hur då menar du? Tycker du om mig? Ja, men det är klart jag tycker om dig. Va? Jag älskar dig, Kjell. Jag tyckte till slut det blev lite jobbigt att stå på scen. Ju mer åren gick på något sätt så desto mer krav ställde man på sig själv. Att man skulle vara så fruktansvärt bra. Man kände inte någon speciell feedback från kollegor heller när man jobbade. Utan det var mycket avundsjuka. För att bli riktigt bra så måste man nästan gifta sig med teatern. Och det hade jag ingen lust med. Att jag var inte så motiverad att vara skådespelare. Så att men jag träffade kollegor som sa, och så visade sig att de flesta grabbar sen, de lever ensamma för att de har liksom gift sig med teatern och så har de skilt sig hemma. Man jobbar i dagarna, man repeterar hela dagarna och spelar man hela kvällarna. Den sociala finns ju inte på kartan igen. Mentaliteten var inte tillräckligt intressant för att vara kvar, tänkte jag. Jag har ju ett liv att förvalta. Ska jag omkring må dåligt i det här livet? Nej, det ska jag inte. Då duger jag och tackar för mig. Jag fick faktiskt hjärtproblem under en period där. Jag trodde man skulle dö hela tiden. Det var liksom hjärtat slog över en massa slag och sånt där. Jag tänkte att jag utsätter min kropp alldeles för stor påfrestning helt enkelt. Jag är inte tillräckligt hårdhudad för att vara skådespelare. Det märkliga med skådespeleri är att man ska vara väldigt hårdhudad och väldigt känslig. Jag är nog mera känslig än hårdhudad. Så att det innebar att jag bockade och tackade och tog tjänstledigt. Och sen kom jag aldrig mer tillbaka. Jag var tjänstledig 13 år. Jag var nog lite sådär... lite lätt utbränd när jag slutade. Faktiskt mentalt utbränd. Men sen har jag bara mått bättre och bättre genom åren. Sen är min egen så att säga. Väldigt skönt för mig. Jag sover gott på nätterna. Jag har inga problem med hjärtat längre. Jag mår helt enkelt väldigt bra faktiskt. Jag har inte ångrat mig en sekund så de här 30 eller 25 åren är det nu. Inte en sekund har jag ångrat mig. Men sen tänkte jag, ska jag hålla på med det här hela livet? Liksom? Jag måste försöka roligare och utveckla det som jag verkligen vill göra. Och det är konstnärsbit. Jag hade en husställning i Hongkong en gång i tiden och då var det ett stort hus där som var ett enormt hål i som var säkert 25 gånger 25 meter. Då frågade jag, varför i fridens namn har man gjort ett hål mitt i huset? Det är ju väldigt dyrbar mark här. Jo, men det är bara för att bergens ande ska komma ner till vattnet. För det låg mellan berg och vatten. Det är ett bolag som har beställt den här. Och den här gubben här, han symboliserar väl lite grann det där höghusens ande. Och nu ska vi gjuta då. Alltså det innebär att man tar fångar på en kula så här. Fångar upp glaset i degen och sen häller man i det i formen. Och det gör vi väl kanske på hur mycket vi kan, men 3, 4, 5 gånger, 6 gånger kanske. Och sen tills det är klart och sen in i en nedkylningsugn. Ja, jag tror att det kan vara smart.
Jag tar inte så jäkla mycket. Börjar lite smått så att den inte rör sig den här. Och så går rätt snabbt över där sen. Ja. Bubblor. Dra det här och dra. Kan du börja nerifrån upp? Dra det här och det här. Det blir bra. Det där ser bra ut tycker jag. Vänta. Fan, den blåser. Jag vill alltihop. Den blåser. Ja, jag vill alltihop. Hej. Nej, men då vänta. Vänta 2 sekunder. Ja, gör hål på den där. Ja, på igen då. Men det innebär att de andra säkert inte klarar det. Så, nu kör vi. Om den här blåser. Nej, det räcker. Om den här blåser, då blåser garanterat. Det var problemet, precis som jag sa tidigare, om det inte är 100% torrt in. Den här var en liten och den blåste en stor bubbla. Och de andra 2 som ligger där inne på, de är betydligt tjockare. Och det innebär att de också blåser. Och då är det lika bra att sluta. Det är bättre att vänta till nästa vecka och köra det nästa vecka. Vi är på Lövsta bruk. Det är en gammal herrgård som Louis De Geer byggde upp en gång i tiden. Passar väldigt bra för glaskonst tycker jag. Vi ska ha vernissage idag, så det är de sista förberedande bitarna vi gör nu. Det ska bli spännande att se. Jag och min kollega Andreas Hedberg, Andreas målar naturbilder. Jag tyckte det var rätt intressant att ställa ut med någon som gör något helt annat, någon annan teknik, för att är man duktiga på varsitt så lyfter man varandra lite grann också på något vis. Det är när det hamnar i magen, alltså att inte det intellektuella, för det ändras ju hela tiden. Utan det är när det drabbar en i magtrakten. Då, om man ser någonting och man bara känner liksom, wow, någonting, då, det är konst för mig. Det handlar ju också om livserfarenhet och alla de där bitarna tycker jag när man jobbar som konstnär. Liksom, vad vill man uttrycka? Vad vill man berätta för någonting? Och när kommer till en viss ålder så har man, åtminstone i mitt fall så var jag ju betydligt inte lika mogen som jag är idag. Jag såg inte tillvaron på det sättet för 30, 35, 40 år sedan som jag är idag. Så att det har ju också med en personlig mognadsprocess att göra, tror jag. Jag tycker alltid det ska vara belysning, för att när man får belysning på dem då vaknar färgerna till livet helt annat. Jag hade väl en 5-6 utställningar om året då under en rätt lång period. Malmö till Haparanda i princip. Sen var jag mycket utomlands. Jag var i Hongkong, Los Angeles, San Francisco, Bryssel och så vidare. Så vidare. Det var ju kul att ställa ut utomlands. Men det är enklare att vara på hemmafronten. Många är ju liksom bara unika, så jag gör bara ett exemplar. Hjärtan är ju egentligen väldigt banalt egentligen. Men ju längre jag lever desto mer inser jag att det här med kärlek, omtanke, alla de där bitarna, det är det absolut primära i livet. Och då försöker jag uttrycka det med olika former på hjärtan. Och jag tycker många människor tycker det är väldigt trevligt att ge en present. Det är liksom en kärlekshandling att ge i mitt fall ett glashjärta. Det hade ju liksom ibland andliga ingångar. Jag vet vad jag hade en utställning i Kalmar, tror jag att det var. Och då stod det en kvinna och tittade på en målning där länge. Och så gick jag fram och pratade med henne och sa, ja, min man finns i den där. Han gick bort för 5-6 månader sedan. Och han finns i den där målningen. Så jag vill köpa den. Och då blir man liksom, blir man ju alldeles tagen. Oj, kan jag bidra med något sånt så är det ju fantastiskt tycker jag. Och då börjar de ju röra sig. När man håller på och formar sig så rör sig även de här bitarna lite grann. De ändrar lite karaktär. Jag tyckte det var otroligt tråkigt att gå i skolan.
För att kreativiteten var 0. Det är minus 2 vill jag påstå. Alltså man skulle slå in kunskap, det var liksom det enda som gällde. Jag hoppas att, nu har jag inte gått i skolan på länge, men jag hoppas att skolan är bättre idag än det var på min tid i alla fall. Där inne är en sån här Pride-flagga. Jag tyckte att det var lite kul. Jag är ju väldigt vidsynt människa. Jag tyckte att alla ska ha sin rätt, även de som är inne på det här området. Det gäller att förlösa folks kreativa förmåga. Det är otroligt viktig process i varje människas liv. Massor med människor har en fantastisk kreativitet, men den hämmas av en väldigt konservativ och tråkig skola. Kan vi känna bara en väg? Varsågod. Tack så mycket. Precis. Låt det gå vidare. Men tappar vi inte! Jag är snart 100 år. Det är så, livet går så fort. Så att jag tycker man ska följa sin dröm. Men, och jag har sett på de som har gjort det, även inom skådespeleribranschen där, så har jag ju sett, jag tänker att det kommer aldrig, jag vet ju det är en väldigt tuff bransch. Om det verkligen brinner för det till 3000%, då kan det definitivt fungera. När det gäller den här himlakroppen som flyter omkring där inne, så är det ju tänkt att det ska föreställa jorden. Det är blått i kärnan och sen har jag lagt guld utanpå som då ska illustrera marken vi går på. Sen har jag gjort en liten rund ring utav små bubblor som ligger runt omkring. Det är en sorts gloria som jorden har. Jag tycker vi ska vara väldigt rädda om jorden, för den enda jord vi har. Den där tokiga idén att man ska flytta ut i universum, varför inte ta hand om den jord vi har istället för att flytta härifrån. Men det är många som säger att vi måste lämna den här jorden i framtiden och bosätta oss någonstans ut i universum på alla ställen. Jag tycker att låt oss ta hand om det här istället och se till att vi kan bo kvar på den här fantastiskt fina jord vi har. Ja, det är som jag sa från början, alltså det här med kärleken, omtanken, vara en schysst person helt enkelt, alltså ha hög moral tycker jag är otroligt viktigt, och kunna säga till sina barn att jag älskar dig varje dag, försöka ge dem en kram, men det är sånt där som har vuxit fram. Eftersom jag är hyggligt inte speciellt ung längre så man inser att livet är ju väldigt kort. Det kan sluta precis när som helst. Det kan sluta när man är 20 år, det kan sluta när man är 90 år. Men sluta gör det. Och det viktigaste är att ta vara på de man har omkring sig. Ge dem så mycket kärlek och vara så en schysst person som möjligt tycker jag. Det är för mig liksom det absolut viktigaste. Det är en sorts kärleksbudskap som jag definitivt står för. Det är viktigare än allting annat.